Är det Kalle här? Hej, varför skulle jag komma med min bror? Nu, jag får börja min saga. Nej, nu går den här igen. Herregud, vad ska vi hitta på för bortförklaringar för att inte filma idag? Nej, men jag gömmer hörapparaten och så säger vi att du inte hör. Ja, det är bra. Ja, jag har inga hörapparater. Hej mormor, vill du spela in en video idag? Jag hör inte vad du säger, jag har inga hörapparater, de är på lagning. Vill du filma en video idag? Nej, jag orkar inte utan hörapparat, förstår du väl? Hej då. Hallå, mormor! Jag läser mina DMs. För mig själv idag. Välkomna till en helt ny video! Och idag ska vi göra något av det sjukaste vi någonsin gjort. Vad ska vi göra, mormor? Ja, vi ska väl filma något med mormor. Och jag har ju inte fått reda på något ännu, så det får jag väl snart. Okej, nej, för vi har inte sagt någonting till mormor än, men jag tänker så här. Det kommer ju en del DMs. DM? Vad är det då? Och en del är ju rätt märkliga, en del är roliga. Och vad mer kan komma för DMs, Kalle? Allt möjligt. Jag har ju några speciella där som jag inte vill ta upp. Men var kommer jag in i det hela då? För att jag vill se din reaktion, vad du tänker. För det kan ju vara, alltså vissa DM de är helt sjuka så på riktigt. Så det ska bli kul att se vad du... Men jag får såna då? Du får väl med kärleksbrev och sånt? Ja, precis, det är det jag får. Säg, vad heter du? Säg din Insta så lägger vi in så kan du få lite DM. Nej, det gör vi inte. Nej, vi hoppar det. Men... Får det på stan ändå. Ja, du får det. Vad säger de på stan då? Ja, de bara älskar mig. Men innan vi börjar har vi som vanligt veckans första shoutout. Så går ting i mindre... Isak Bråde. Stråle. Stråle var det. Stråla. Snyggt, då vill du ha sagt allt du behöver göra. Prenumerera, slå på notisklockan och göra vad då, Kalle? En liten like. Nej, hög. Ah, ah. Har vi problem med stämbanden? Nej, jag hade ju livekonsert i helgen. Ja, får man höra på ett smakprov? Jag lurar små barn på deras veckopeng. Varför gör du det? Vad har du att säga om det här, mormor? Det där tyckte jag inte, det liknar inte dig. Du heter ju Kalle Kalas och Godbulle och allting. Du får inte vara lura barn. Men! Nu börjar videon! Nu är det dags för mormor och läsa mina DMs. Mormor, nu kör vi. Ja, okej, mormor. Sådär, nu får du min telefon här och här har du alla meddelanden. Vad är det här för någonting? Nu, här är första meddelandet. Oskar, du är så rolig så när jag tittar på dina videos så säger min lillebror till mig för att jag skrattar för högt och för mycket. Ja, men det där var ju bara positivt. Ja, men så rolig är du väl inte heller. Oho! Säg till om du vill ha sex. Nej! Va? Så dåligt. Vad vill du svara då? Stick. Stick och göm det. Men då vill du inte ha att du barnbarn? Ska ha sex? Nej, men man måste ju därför ha barnbarn. Du måste ja, för men få du barnbarn. Måste stå något romantiskt, något trevligt. Du är så fin och din mormor är så trevlig. Ja, men kan inget vi... av det där stämmer för det första. Kan och för det andra, nu är det 2020, då är det bara rakt på sak. Nej. Ja, det är klart, då behöver inte du vara trevlig ens en gång, det kan nej. Du inte heller, så spelar jag nej, jag tycker inte om det. Men du måste ju ha gjort det någon gång för att få oss. Vad sa du till Rogge då när ni träffades? Vill du ha sex, va? Jag får fortsätta gå in och titta på och skälla på alla som skriver sådär till dig, tycker jag. Ja, här har vi ett praktexemplar på sådana som skriver sånt. Vi kan ju kolla våra där ihop. Våra, va? Och jag, så då tycker du ser så gullig och kom den här, sötisblötis. Tjena, sötisblötis, är du här och hänger? Nej, jag vet inte vad det där är. Sötisblötis tycker jag inte om heller. Det är han. Ja, och honom som jag gillar så mycket. Nej, men vi har ju dissat varandra nu så det är skönt att det är gjort. Lägger vi där på is. Ja, man lägger får ut och jaga på något annat ställe. Kolla den här profilbilden. Ser du någon som profilbild? Nej. Nej, vad är det här? Nästa DM, du är så fruktansvärt skön, kan vi bli polare? Oh, det var ju nice ju. Hon ser ju äldre ut än du. Du, hon är från Gotland, det är ju kul, du ska passa dig. Vill du svara något till den här då? Ja, du ser ju trevlig ut och är från Gotland och allting, det tycker jag är mysigt. Det skulle passa Gordon väldigt bra, han är så giftasugen. Vad säger du? Nu, vi har fått ett videosvar av Maja. Tjenare, du är vår favorit egentligen så att vi kan ju bli vänner om du vill det. Men ja, som sagt, vi är tyvärr ifrån Stockholm, lever då på somrarna på Gotland, men hoppas det är bra nog. Men egentligen är det dig vi vill bli kompis med. Aj! Ja fan, de skrev till mig för det var dig de ville bli kompis med egentligen. Ja, det förstår jag. Det tror jag är ganska vanligt. Ja, men vad tror du?
50% av alla som skriver till dig kanske helst vill ha kontakt med mig egentligen. De förstår att jag är en äldre, klok dam. Så gammal är du väl ändå? 50% har du? Ja, det tror jag minst. Och de andra 50 heter mig? Nej, det nej, det tror jag inte. Skulle han inte ha nått då då? Nej, no, men det har han nog, men 40% kanske. Jag har nog 60. Det tror jag. Tja, jag har ankor som en liten ankfarm kan man nästan kalla det. Jag tänkte om du vill komma hit och göra en video. Vi har andra djur med och då tänkte jag om du kunde ta med Bagge, för du pratar som han. Och hans ankfarm och allt jag tänkte. Bah, en kul grej. Oh, hey. Svara Kevin här någonting. Han kommer. Nu går jag på nästa. Okay. Du är den perfekta inredningsdetaljen. Du skulle passa perfekt i min säng, i min soffa, på mitt golv eller lutad mot min vägg. Den tycker jag är lite rolig. Den har ju snuskis in i helvete. Nej, men du kan väl bara sitta där och vara där. Men var det verkligen där de menar? Okej, okay, så den där var bra tycker du? Så om det är någon som ska slide in i DM, det är så där man ska skriva tycker du? Nej. Nej. Det är inget du ska, det är inget du ska satsa på. Inte? Nej, hon gör det för enkelt för sig tycker jag på något sätt. Jag tycker det är lite lågt och lite under bältet. Hur ska man inleda då? Du... Kära du. Du kan ju ta oss som exempel hur vi inleddes. Jag kan hjälpa dig med datorn när du vill. Hon faxar ju mig. Var det så det började? Vilket fax? Fax. Så flyger i luften. Fax. Vad har du rökt, mormor? Nej, men det var väl så i alla fall att jag frågade vänligt om han ville hjälpa mig att installera min skrivare. Nu är det nästa DM. Mm. Hörde att du gillar skåningar. Skåningar, det är inte det är, det är Viktor, det är du. Eller jag gillar ju skåningar, det är klart, men det är där är ju Viktor som sa en video. Va, hörde jag på skåningar? Precis. Gillar skåningar har Oskar fått. Ja. Det är ju inte bra, då kan ju han få napp på någon skånska. Hur gör vi det här då? Det får vi skriva. Ja. Fel, Blekinge. Det är lite min grej, skånska tjejer. Jag har förstått det. Hur fan fick du på dig kostymen så fort? Ja. Men har du hört henne prata? Ja. Skåne. Ja, jag kommer på öabilen. Stick. Vi är ganska trötta på dig. Nu får inte lägga dig i här när vi håller på att ha lite snack. Här har vi nästa DM. Du, vad betyder det, mormor? Direkt meddelande. Oh! Kände du det? Kalas Kalle, det visste inte ens du. Är du och Oskar tvillingar? Det är jag som är Oskar, eller jag är Gorm. Men det här måste ju vara Viktors meddelande som du har snott. Det är ju till Viktor det här. Ja, men det kom till mig. Varför går du och snor hans grejer? Eller hur? Han är populär själv. Exakt. Va? Varför jag så mycket skit med nu? Nu förstår jag ju Kalas Kalle, det här var ingen skön känsla. Det är så här du känner alltid. Hon är på mig konstant. Men vadå, okej, förklara en gång för alla. Är vi tvillingar eller inte? Nej. Det är mycket skillnad på er. Viktor och jag är jättelika och du är inte lika oss alls. Det är jätteskönt. Tack. Ja, det är skönt på ett positivt sätt för mig. Nästa DM, eller? Ja. Nästa är från Hannes. Oj, där är ju du och en massa randigt klädda fångar. Grattis kingen. King Kong snart. Dåligt. Honom svarar vi inte och gör inget åt heller. Det är bara... Vill inte? Nu tar jag nästa DM från Ronja. Ser på din senaste video och det jag ser framför mig är det här. Bilden är suddig. Ja, de glada... Hej! Vet du vad det där är? Ser du inte vilka det är? Ja, knatte, fnatte och chatte. Ja, men det är ju vi när vi brukar på oss våra färger. Ser du inte? Blå, röd och grön. Fast vi har inte dem idag. Men... visst ja. Men det var en lite kreativ. För då förstår man att hon vill träffa mormor också. Vill du svara henne någonting? Hej Ronja, du låter trevlig och kreativ. Fortsätt att härja med Gordon du. Då har jag en ny här. Hon heter Felicia. Felicia? Hon kommer från... Fint namn. Nu ska vi se. Oj, hon har skrivit mycket. Hej, jag såg din video när ni lekte kull i hela Sverige. Hörde att din bror chillar skånska tjejer. Nu är det faktiskt så här att jag är en skåning som dessutom kommer från Trelleborg. Tyvärr bor jag inte där nu, men tänkte att jag kanske kunde få ett plus i kanten för att jag försöker vara din brors
perfect match. Förmodligen är mina chanser som myrskitar, men alltid värt att testa. Ha det bra på dig. Ja, men då var det ju frågan om, nu var det ju din bror det gällde igen. Ja, men fan, är det ingen från Blekinge som kan skriva till mig? Det var någon tjej som kunde gilla dig lite bara, lite like till exempel. Hallå? Nej, men Victor, stick. Hur fan får du på dig kostymen så snabbt? Gå, åk till Skåne eller gör? Allt jag ville var att hitta kärleken, fattar ni väl? Ja, åk till Skåne. Stick här ifrån, säger vi. Du kan inte hålla på att störa oss när vi sitter i ett viktigt möte. Vi försöker hitta en bra dejt till gården. Är det där vi gör? Ja, jag tycker det. Ja. Här kör vi loss. Ja, då får jag gå och köpa någon katt istället. Ja, gå och köpa en katt. Det kan du göra. Hej då. Jag är allergisk. Hej Felicia. Jag tycker du låter... Jag kan inte prata skånska. Jag pratar på sörmländska som jag kommer ifrån. Och jag tycker att du ska satsa lite på Viktor. Han är ju fast vid det där med Skåne och sådär. Så att... Men just nu var det inte det vi var ute och sökte. Vi sökte ju någon till Oscar. Är det där vi gör idag? Ja. Det är väl inte där videon handlar om, eller? Det är väl det, trodde jag. Nu, hej då, ha det bra ändå. Nästa är Lindqvist. Är mormor singel? Nu kommer frågan jag tror alla har väntat på. Det måste jag väl svara. Ska du svara direkt? Jag tycker du ska tänka över ditt svar där. Det är ingen som vet vad som kommer ut mormors mun, så det blir spännande. Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan. Jag har ju Kalle Kalas sitter här bredvid mig och som tycker en hel del. Han sitter här borta. Han tycker jag ska tänka över det. Och jag är absolut inte singel. Jag har... min man och sen har jag en massa småfolk runt om med småpojkar. Okej, hej då. Men om du kollar på bilden här, skickar du en bild också, vad står det på den? Chili cheese och mormor Devon, 98%. Jaha, det var med dig och chili cheese. Hur känner du för chili cheese nu för tiden? Ja, alltså det har ju lugnat ner sig lite grann så, det måste jag väl säga. Jag har gått över till en massa annat skit som är stått. Vad har du gått över till nu? Dumlekola till exempel. Ja, Dumle. Är det någon från Dumle som kollar så... så vill jag ha spons på det. Vad vill du ha då? Mer Dumle bara? Eller? Kilo Dumle. Ett kilo Dumle? Ja. Nästa är ifrån Maxen. Kan man få din Gucci-väska, säger han. Hur kan man bara skriva så? Den första som skulle få den är väl jag i så fall. Vill du ha den du också? Jobbar så mycket för Gordon här. Det kommer absolut inte på frågan. Vill du svara det? Nej du. Den första som i så fall skulle ha den, det är ju jag. Så du har inte chans. Du står på 112:e plats ungefär. Mormor kommer jag starta drama med halva av mina följare. Kaxigt. Okej, nu kommer nästa ifrån Axel. Hej Oscar, jag ville köpa din merch, men ni livrar bara i Sverige. Han är norrman kanske. Var hittar man den då, mormor? Den där länken scrollar man ner till. Och vad det heter på norsk, det vet jag inte, men du kanske begriper ändå. Kan du tala norsk? Akkurat. Tack och godnatt. Tack och godnatt. Då har vi en ny här. Ville, är du store eller lillebror? Ville, kan man ju verkligen undra. Som kolla sagt, på de här och tänk efter lite. Alltså det var de minsta myggbetten jag sett. Jag har faktiskt myggbett här, kolla. Är du store eller lille? Vet du det? Nej, kan man undra. Du är väldigt barnslig i alla fall. Oho! Okej, då går vi in på Rick Rich. Rick Rich? Rich, hej Gordon. Vill du läsa en bit av en typ rap-text? Bara så du vet. Vi skickar detta till kändisar och frågar om de vill läsa. Var ska man läsa? Ja, var det slut sen? Ja. Ja, men då får du väl rappa då så vi vet vad vi ska godkänna och titta på. Det här är bara att skriva, det är inget kul. Då får jag lära dig att rappa i så fall. Du är så hård mot alla du skickar till. Då kommer bli rädda för dig, mormor. Det är du med. Ser du att man sitter den här borta? Du har ju sjungit tidigare i vår video. Kan du inte visa lite smakprov? Det hände sen. Jag skulle resa bort och komma på ett tåg där ingenting var bra. Jag köpte en biljett. Sen så klev jag upp och så upp och ärligheta. Hey, du kunde ju visst rappa. Har du att säga, Kalle?
Nej, jag tror jag måste lägga ner min musikkarriär efter jag fick höra det där. Alltså, ja. Ja, ja, det är bra. Jag lägger ju ribban rätt högt när alltså... jag gör någonting eller ska göra någonting. Den där finns inte ens nedskriven. Den har jag ärvt efter min mormor. Så rappen har gått i generation i släkten? Alltså. Ja, absolut. Långt innan den kom i folks medvetande, om man tänker sig min mormor. Och så rappar hon på i farlig fart. Ricky Rich har svarat Baxi mormor Gordon, men ska bara skriva klart det sista och sen rappt jag den till er. Är inte helt klar med den. Fattar du slangen liksom? Nej, inte Baxi. Du har Ica Maxi borta. Men rappt visste du? Ja. Är det någon som vet vad Baxi betyder så kommentera det. Han kanske ska baxa dig. Ja. Skulle det vara lugnt då eller? Vill du bli baxad? Inte av en rappare tror jag. Det ska vara en fiolspelare. Oj, nu har vi fått svar från Skåne. Från Skåne? Haha, trodde aldrig detta meddelande skulle ses av er. Är det så att ni är sugna på en skåning i släkten? Just Hit Me Up är väldigt frivillig att vara den skånska kärleken till din bror. Nej, mig då? Ja, det är så här. Det är ingen som är intresserad. Vad är Blekinge då? Va? Vad har du för nummer? Jag sticker. Du får ta dig själv här på namnet. Du får slå det på något sätt. Skriv namnet till mig. Jag drar. Skåne. Kul att lära känna er, men jag... Hon kanske ångrar sig innan du kommer fram. Eller när jag kommer fram när de ser mig. Kan du ta med en spettekaka till jul? Hej då. Nu har vi fått från Skåne och Victor har ju redan stuckit. Får vi se vad han kan vänta sig. Kanske. Oj. Vi måste höra min fantastiska skånska dialekt. Ja, jag får väl presentera mig lite fort. Har precis kommit ut ur duschen. Heter Felicia, blir 21 år i september. Jag bor i exakt mitten av Skåne, så alltså hör. Vi har Skånes djurpark, så det finns alltid någonting att göra här. Vill man gå på djurparken så är man varmt välkommen. Oj, halvnaken. Hon hade gått ur duschen. Victor, skynda! Nej, det vet jag inte. Hon hade tatueringar, mycket tatueringar. Jag gillar inte jag. Gillar du inte det? Nej. Ja, nu sitter du här med din gamla mormor. Och ingenting händer och inga kärleksbrev till dig. Och Victor har stuckit och han har det så lätt på något sätt. Vad ska jag göra då? Men du kan ju vara lite trevlig, inte gapa och skrika sådär. Jag skriker väl inte så mycket? Jag tycker du gör det hela tiden. Och så är du tjurig och springer och grinar. Vadå tjurig? Jag blir inte tjurig. Jag tycker det är lite synd. Jag drar till Blekinge. Hej då. Vad skönt, nu blir vi av med honom också. Det är tur att vi har varandra i alla fall. Ja, det är tur att vi har varandra. Men det var allt för den här videon. Gillar den här videon och vill se en till del 2 på det, så lämna en liten tumme upp så ser vi det. Och glöm inte att prenumerera och slå på notisklockan. Och veckans andra kära går inget mindre än Wilmer Ljungqvist. Och vill du ha chattat att vi vill göra, prenumerera, slå på notisklockan och lämna en liten like. Hög, det kan du. En liten like i alla fall. Högre. Liten like. Mormor, ta det lugnt med stämbanden. Ja. Du behöver inte skrika, får inte göra något. Så det här är riktigt bra, så ses vi i nästa video. Tja! Tja! Vad du tjöt i öronen. När får jag mina 10 000 som du lovar då? För att jag var med och spela. Jag ska bara gå och kissa så... Jag har varit jättekissnödig helt plötsligt, fan. Det är tur att vi har varann, som sagt. Ja, det är tur att vi har varann. Ja.